Allez. Nu ska vi stanna på vatten och kaffe där då. Det här var skönt. Jag tar din pappas keps. Då blir pappa arg. Miss Elvira hon. Var är Elvira? Var är Elvira? Tada! Jaha. Jaha. Så. Jaha. Oj. Jag kör försiktigt. Det är någon hålighet i den. Var är din mössa då, Elvira? Ja, du vet inte. Nej. Jag kan säga för att pappa har den i handen. Och då undrar pappa hur det kommer sig. Har det någonting att göra med att du bytte mössa med pappa och sen kastade din på marken? Så vi fick snällt gå efter den. Ja, stämmer det? Ja. Här har vi utsikten. Det är snö här. Inte så tokigt. Är det så?